the foundation for all ambitious craftsmen, with climate-friendly alternatives for a better tomorrow, today. Look for the orange logo. Utanför NK, Tim. Ja, herregud alltså. Det här var så pinsamt för mig alltså. Alltså? Ja, vi står och lägger en gångbana där liksom. Och, ja. Ja, men vi har stått hela dagen. Jag är helt svettig. Jag har tagit av mig tröjan. Jag står utan tröja och bara... Det bara sprutas svett. Det liksom. Känns som en reklamfilm på 80-talet. Typiskt asfaltläggare. Alltid bara överkropp. Tjejer som visslar här. Jo, men du kan inte få bondbränna liksom. Det funkar inte. Nej. Men i alla fall... Det är inte pinsamt än, tycker jag. Nej. Du är bara överkropp. Du har kroppen för att ha bara överkropp. Och vi har ju så avklippta shorts också, så... Mm. Ja. Så fickorna hänger ut. Ja, men typ alltså. Chippendales låter det här från. Och du vet, jag har ju jobbat med den här sjuka även, så jag är ju van med alltså, väldigt sjuka saker liksom. Så jag står ju där på alla fyra och ska göra rent på plattorna liksom, under ett cykelställ. Ja. Så kommer någon och du vet, jag bara nyper mig i röven liksom. Mm. Alltså ett riktigt saftigt grepp liksom. Mm. Och jag bara så här, jag trodde att det var Nanne. Så... Och så vänder man om, du är en jävla Östermalmskärring liksom, med sån här fågelbohatt med fjädrar, och hon bara, vad snygga ni är liksom. Så när jag får ögonkontakt med henne blir jag liksom såhär, shit vad skämt, vad stönade jag för liksom. Och min kollega står och garvar ihjäl sig liksom. Shit, det var så stelt alltså. Men vad hände efter det då? Efter när ni har fått ögonkontakt? De är gifta. Ja, hon börjar babbla och snacka, du vet. Och jag är ju såhär, jag är ju för snäll, jag snackar ju bara vidare liksom. Ja. Så det blev middag och dans. Ja, nästan. Det var en invit. Vi har haft många stories i podden när det är folk som får inviter och folk som är nakna och sånt där. Ja. Och många får panik då i en naken situation och bara rusar därifrån. Ja, mycket så. Men du står kvar och hon gick därifrån. Ja. Du står kvar. Ja. Det är typiskt asfaltläggare, de står kvar. Det här ska göras, vi flyttar inte på sånt. Trafiken än så kommer igång.